Alla har ju hört om att programmera spel till exempel på en dator. Men här har vi en bot som är en robot som både kan se avstånd, den kan blinka, den kan låta och den kan köra. Och den ska vi visa hur man på ett jätteenkelt sätt kan programmera. Men först ska vi bygga ihop den. Skruvat ut den högra motorn. Då ser vi likadant med den vänstra motorn. Så, då sitter våra motorer fast. Och i nästa steg ska vi sätta däck på våra hjul. Och sen ska de skruvas fast med de minsta skruvarna. Nu ska vi sätta dit sensorn för att följa en svart linje och framhjulet med de skruvarna. Nu ska vi sätta dit avståndssensorn. Den ska sitta här över munnen så du får två ögon på vår robot. Nu ska vi skruva dit de här som sen ska hålla själva styrenheten. Sen ska vi fästa kablar. Och sen ser vi till att motorkablarna kommer upp på ovansidan. Här har vi styrkortet och sen har vi vår blåtandsmodul som vi ska fästa på styrenheten. Och då måste man vara väldigt noggrann med hur man stoppar i de här kontakterna så att alla sju kontakterna sitter på rätt plats. Nu är det dags för batterier. Nu fäster vi styrenheten med de sista skruvarna. Och det allra sista vi ska göra är att koppla in spänningsmatningen här. Våra servon ska sitta här uppe. Den vänstra motorn ska sitta i M1 och den högra motorn i M2. Det här är kabeln till linjeföljaren och den ska sitta i port nummer 2 och här är avståndssensorn som ska sitta i port nummer 3 och sen testar vi att slå på den. Kul! Det där var inte så svårt. I nästa video tittar vi på hur man kan programmera den.